30 saker som du kanske inte visste om Minecraft. Jag vet det. Nummer 1. Vi känner nog alla till att blixtnedslag kan charge creepers, men blixtar har också effekt på grisar som blir till zombified piglins, villagers som blir till häxor, red mushrooms som blir till brown mushroom, och om en blixt träffar en sköldpadda så dör den direkt och så droppar den en skål. 2. Minecraft spelas världen över och därför finns det tillräckligt i massor av olika språk. Men visste du att det även finns flera skämtspråk? Som till exempel lolcat, Shakespearean, English, upp och ner och norska. Och ifall du skriver excitance i ett crafting table så ändras språket till piratspråket. Spelet har också ett par referenser med speciella språk som till exempel Klingon från Star Trek och Elvish från Lord of the Rings. Och det finns även Lojban och Esperanto. 3. Det finns 2 sällsynta sorters av villagers. Villagers med schyssta nekrosbladhattar och mossdräkter, och djungelvillagers med ocelotkläder. Åh, nej, bli inte rädd nu. Och alla dessa villagers kan också såklart skaffa jobb. 4. När en räv håller i saker med sin mun så håller den egentligen den med handen. Och detta innebär att effekter från till exempel en Totem of Undying funkar. Så du kan ge dina söta rävänner extra liv. 5. Använder du det här kommandot så kommer du få en debug stick. Och det här är en unik pinne som kan modifiera block states. 6. Du visste säkert att sängar och höblock skyddar dig mot fall damage. Men visste du att även bärbuskar gör det och det stoppar fall damage totalt? Så bara till så att du inte missar. 7. Man kan ju få vissa mobhuvuden från att spränga dem med en charge creeper explosion. Men visste du att ifall du har på dig en av dessa huvuden så sänker du det motsvarande mobbet detection range med 50%, vilket även stärker med sneaking. Nu kan jag äntligen smika in i. 8. Med en blaze rod och en popped chorus fruit kan du faktiskt crafta end rods. Du kan också använda dessa recept för att slösa på dina resurser. Nummer 9. Om du använder det här kommandot så kan du sätta vilket block eller item du vill på ditt huvud. Och det här fungerar extra bra med till exempel ben, spyglass, torsk, fjäder, banners, acelia, fensgate, dragon egg, glas och så vidare. Nummer 10. Det finns faktiskt en hel del oanvända mobs som finns i spelet. Vi har till exempel Illusioner som är en magisk illager. Och så har vi den klassiska jätten som är en enorm zombie. Vi har även zombiehästar som ni kanske känner till. Och det finns också en speciell kanin, The Killer Bunny, som har fått smaken för... 11. Minecraft har ändrats mycket genom åren och en del recept har faktiskt försvunnit. Så förr och i vissa testversioner så kunde du till exempel skapa ringbrynerrustning med eld, förtrollade guldäpplen med äpple och guldblock, och du kunde även krafta hästrustning. Som tur är så kan du fortfarande få alla dessa på andra sätt. 12. Vi har även förlorat ett par block genom åren. Bland annat så fanns till exempel kugghjul som var animerade och dekorativa block, oändliga vatten- och lavasources som alltså gav oändligt mer respektive sak, låsta kister som var ett skämtblock ett tag, och buskar som vi idag känner till som döda buskar. 13. Om en axolotl blir skadad under vattnet så finns det en chans att den kommer spela död i 10 sekunder. Den får då också regeneration 1 och farliga undervattensmobs kommer inte att attackera den. 14. Har du haft en riktig tur så har du säkert sett piglins dansa förut. Och det här hörni, det är en sällsynt syn, för det är 10% chans att detta sker efter att de har besegrat en hoglin. 15. Vi älskar nog alla våra söta katter i Minecraft och ni har säkert märkt att det även gillar att vara mycket och gosa med spelaren. Men visste du att när du vaknar så finns det också en 70% chans att katten kommer ge dig en gåva? Detta gäller dock bara ifall du sover på natten och katten inte sitter ner. Och gåvorna, det kan vara allt från en kaninfot till en fantommembran. Vänta lite nu, Kissen. Hur i... Nummer 16. Ett annat djur som älskar items, det är delfinerna. Vare sig du gillar det eller inte så kommer delfiner att leka med items som släpps i vattnet. Ja, kom så får du fisk. Vänta lite, där är min. 17. Gillar du kakor? Det gör jag också. Men dina bästa färgglada fjäderfävänner tycker inte om kakor. Vill Polly ha en kaka? Varsågod. 18. Effekter kan komma till stor hjälp under dina äventyr i Minecraft, men visste du att det finns 3 effekter som inte går att få i survival? Hälsobonus ger dig extra hjärtan, ungefär som absorbering. Tur ger dig en högre chans att få bra loot när du fiskar. Och otur ger dig en lägre chans att få bra loot när du fiskar. 19. Om du sover med en klocka i handen så kommer den snurra i kapp så fort den kan, så fort det blir dag. Nummer 20. Det finns totalt 26 stycken olika mantlar i Minecraft Java Edition. 3 stycken är
Emo Young-mantlar, 5 i Minecon-mantlar, 8 i personliga mantlar, 2 i temporära och 8 i speciella som till exempel mapmaking, översättning, tävlingar och så vidare. 21. Om du har ett städ på en TNT så absorberar den hela smällen precis som vatten. Nummer 22. Är du missnöjd med dina färgade läderkläder? Använd då en kittel med vatten för att tvätta av färgen. 23. Du känner såklart till att namnskylten med namnet Jebbe understräck gör så att dina får blir till regnbågsfår och att Dinnerbone gör så att alla djur vänds upp och ner. Men känner du även till att kaninen som heter Toast får en unik textur till minne för en spelare vars kanin försvann? Och ifall du döper en försvarare till Johnny så kommer den att bli aggressiv mot de flesta mobs och entities. Och det här är en referens till en karaktär ur filmen The Shining. Och visste du också att ifall du döper ett större slime och sen besegrar den så kommer alla mindre slimes ha exakt samma namn. 24. Du visste säkert att eld håller för evigt på Netherrack, men detta funkar också på magma och även på bedrock som är i The End. Själeldar brinner också för evigt. 25. Genom din Minecraft-värld så finns det 81 olika biomer, så chansen finns att du inte har sett vissa unika typer som till exempel björkskog med höga träd. Nummer 26. Bonil fungerar faktiskt under vatten. Nummer 27. Det finns en 0,01% chans att Minecraft-loggan i huvudmenyn istället blir till Minecraft. 28. Solrosor pekar alltid österut i spelet, så det här kan du använda för att orientera dig ännu lättare. 29. Ett block vatten fungerar såklart 4 block åt varje håll för att vattna jorden till din odling, men visste du att det även fungerar ett block ner? Och sist men inte minst, nummer 30. Ghast är en av de mest unika och obehagliga mobsen i spelet, men visste du att deras ljud kommer från en katt. Vänta nu, kissen. Hur? Då är det alltså upp till bevis ifall titeln stämde in på dig eller inte. Så låt mig höra i kommentarerna hur mycket av en Minecraft-expert du är. Känner du till alla de här sakerna? Lär du dig något nytt? Eller var allt nytt?